Hej allesammans och välkomna till dagens video. Idag är det en lång en. Vi ska göra en look med varje palett ifrån BH Cosmetics nya släpp. Det här är alltså deras typ, vad ska man säga, godiskollektion. Det är massa paletter. Det är en blå palett som heter Bubblegum. Det är en grön som heter Pistachio. Det är en orange som heter Orange Sorbet. Det är en brun som heter Sugar Cone. Det är en röd som heter Cherry on Top. Och det är en rosa lila som heter Cotton Candy. Det är den jag har på ögonen nu. Så att jag hoppas att ni är taggade på den här videon. Jag ska inte tjata alldeles mycket. Jag ber er att jättegärna lämna en kommentar vilka utav luckarna ni tyckte bäst om. Har ni några tankar om paletterna? Vilken palett tycker ni verkar snyggast etc. Lämna jättegärna era tankar här nere så blir jag jätteglad. Så jag tänker att vi hoppar in. Det här blir en jättelång video så let's go. Låt oss köra. Det här är alltså Sweet Choppy Pistachio. Och det här är alltså den gröna paletten ifrån de här BH Cosmetics paletterna. Och jag är så orimligt taggad. Alltså den här ser helt fantastisk ut. Sweet Life, Nutty. Alltså de här är så fina. Det här är typ den perfekta gröna paletten. Låt oss hoppas att den levererar och gör det den ska. Jag kommer börja med den mörkaste gröna som heter Cone or Cup. Och pressa i ytterkanten utav mitt öga. Oh wow, den är verkligen mörkt, mörkt grön. Verkligen mörkt, mörkt emerald. Så fin! Åh gud! Så himla pigmenterad. Jag försöker att inte gå för långt, utan bara på ett litet, litet område. För jag vill testa så många skuggor som möjligt. Och sen så sveper jag bara kanterna så här. Så att de blir lite mjukare. Så att det är lättare för nästa skugga. Och liksom blända ihop med den här, om ni förstår. Så där någonting, som sagt behöver bara vara mjukt, inte helt bländat. Den här skuggan blir nästan blå, den är så pass mörk att den nästan blir blå. Nej, jag går in med nästa nu som heter Nutty, som är nästa väldigt väldigt gröna skugga. Och först trycker jag den precis på kanten utav den här mörka. Och jag bländar ingenting utan jag tar rikligt med pigment. Och trycker på kanten av den här. Ingen stress. Den här kommer jag också dra in hela vägen då. Eftersom vi gör ett half cut crease. Det gör ingenting att min ögonskuggsvas har lagt sig precis där. För att jag ska ändå skära mitt crease. Sen då där den ligger. Så den här trycker jag hela vägen in. Inte för långt upp. Jag vill använda i alla fall en. Kanske till och med två matta skuggor till längre upp liksom. Jag bländar ingenting än. Utan jag packa på de här, jag har rört lite så att det inte är en alldeles för skarp kant. Men överlag så packar jag bara på den här först. Alltså wow, de är verkligen så himla pigmenterade och verkligen så lätta att packa på. Det ska bli kul att se hur de här bländar nu. Jag tar en till hickapensel nu, det här är en lite större round blender. Är det här från den röda kollektionen 309. Och nu kommer jag först och främst gå ner till den mörka delen och se till att de är ihopbländade. När man har gjort det här första och packat på så ska det bli liksom som en ganska relativt automatisk blend. Men det är viktigt att ändå gå över och vill man så kan man även fylla i lite av det mörka sen. Nu kommer det här mörka synas minimalt eftersom jag vill använda så många skimmer idag. Men överlag inga konstigheter. Sedan så sveper jag, när jag har gjort här liksom. Jag går lite emellan men det viktiga är att de connectar fint. Sedan tar jag den här då lite större och mjukar upp kanterna. Anledningen till att jag inte gör det med en mindre är att nu är det så pass stort område att det tar tid helt enkelt att göra det med en liten pensel när jag kan göra det med en större. Jag bländar ut den, det behöver inte vara perfekt. Den som ni ser mjukar den här upp jättefort, jättesnyggt verkligen. Så jag är väldigt, väldigt imponerad. Som sagt, jag vill inte blända den maximalt utan jag ser till att den är relativt bländad. Det går alltid att gå tillbaka men det är viktigt att man inte lämnar för hårda kanter. Då blir det svårt att blända ihop dem med nästa färg. Jag har lite svårt att säga vilken av de här två gröna. Jag kommer inte få plats med båda tror jag. Så jag tror att jag kommer ta den här lite ljusare, varma gröna längst, längst upp. Och då kommer jag faktiskt ta ytterligare en pensel. Det går bra att fortsätta med bara en mindre och en större. Men jag gillar en sån här super, super fluffig pensel. Och just den här är ju en av mina favoriter. Det här är 711 ifrån Makeup Store. Så först bara går jag över en gång till med en sån här super fluff. Och jag kommer gå tillbaka till de här stegen, men jag går liksom bara över och ser till ifall det är någonting som ligger. Sedan går jag då in med den här ljusaste gröna som heter Soft Serve. Ta på min pensel. Och sen börjar jag blända in den här direkt. Så jag packar inte på den här på samma sätt som jag gör med de andra. Utan den här börjar jag blända in direkt
i. Och där går jag också in lite i omgångar. Det här har jag tyckt är det sättet som funkar bäst om man verkligen vill ha mjuka kanter. Därför är det viktigt att man har bländat förra skuggan lite grann. Annars kommer det bli svårt att få bort den skarpa kanten eftersom du direkt går in och börjar blända med den ljusaste skuggan. Ni ser direkt skillnaden på mina ögon, att det blir mycket mycket mjukare upp till än resten liksom. Så bländ, bländ, bländ. Nu är det viktigaste då, jag ska gå tillbaka med den här mörka lite grann, men nu är det viktigaste att den gröna, alltså att de två senaste skuggorna är välbländade hela vägen upp. Och det är helt enkelt för att snart så ska du skära cut creaset och då blir det svårare att blända den här. Den här är väldigt vitbaserad, den här är väldigt pastellig, den här gröna. Det skulle jag säga, anledningen till att jag berättar det är pasteller är alltid svårare att jobba med, de är ofta mycket mycket mer pudriga och de syns väldigt sällan lika pigmenterat som på mig som är vit som snö om någon har en mörkare hudtyp. De andra två tror jag inte är några konstigheter om man har en mörkare, inte hudtyp, hudfärg förlåt. Att om man är mörkare än vad jag är så kanske då kommer det inte vara något problem med de här första två gröna, men den här ljusaste kan vara lite tjurig. Jag går tillbaka med förra penseln och tar lite av den mörkaste på kanten. Och sen börjar jag bara klappa den här lite in. Och här är det viktigt att det är lite produkt, annars kommer du ha ett blendingproblem att du bländar över den mörka för mycket på det andra. Det gör ingenting om jag går lite för långt in på ögat, för där ska jag ändå skära ut mitt crease. Jag ska ju givetvis göra den här också, men ni förstår. Så jag bländar då den här in i den gröna. Sedan tar jag den större penseln igen och ser till så att inte den mellangröna försvinner för mycket. Och där ser ni en jättefin blend. Jag måste säga att jag tycker att den mörkaste färgen är lite fläckig nu när jag känner mig färdig. Plus att när de andra gröna som var ljusare var mycket mycket finare i blenden, så ser jag att den faktiskt inte är riktigt lika fint. Det här är dock en väldigt billig palett, som sagt jag köpte min för 20 euro. 200 spänn, det är inte jättebilligt men det är billigt ändå. Så ja, just so you know. När jag har bländat dem klart, man kan alltid gå tillbaka efter nästa steg lite grann, men det är så här bländaren kommer att bli när det är färdigt. Då är det alltid svårt att se exakt hur det kommer bli eftersom jag inte, alltså det är svårt tycker jag att, åh vad bra det här matchade mina naglar. Hur svårt, alltså det är svårt att se exakt vart den kommer ligga liksom tycker jag så här. Så jag kommer ta min ögonskuggsbas, jag har lite här på min hand och en platt pensel. Det är den här jag använde till min ögonskuggsbas innan jag började också. Det här är Hiccups 116 som jag kommer använda. Det är en ganska stor platt pensel, men jag gillar ändå det. Jag har blivit så pass säker med cut creasen att det inte är några konstigheter. Men det här kan jag inte göra när jag pratar, så let's go. Okej, så nu har jag skärt ut och det är inte perfekt men det är lugnt. Jag går in med mellanpensel som jag använde, 309. Jättelite utav det mörka och lite utav det mellangröna. Och går här lite över kanten. Jag ska lägga massa skimmer här, men jag vill bara se till att kanten på ögonskuggan är lite bländad så att det blir lite enklare att blända skimmerna sen utan att skimmerna tar för mycket plats liksom. Jag vill inte att skimmerna ska vara the only star of the show. Sedan tar jag en ren Hiccup Intense Shade, den som jag använder för att skära ut själva cut creaset. Sen vet jag inte riktigt, jag tror att jag kommer få plats med ganska många av de skimriga. Men jag börjar i alla fall med den mörkaste i ytterkant som heter Crunch. Och den ser väldigt pigmenterad ut. Den här ser väldigt mycket ut som något annat som jag använde häromdagen. Vad var det? Åh! Gud, kolla skimret. Holy shit. Jag går bara över med fingret lite grann i ytterkant. Det behövde knappt bländas, det bländade in jättefint i den mörkare där. Jag sveper av penseln lite grann. Sedan så tar jag... jag tar nästa bredvid som heter Treat. Som är väldigt lik den här men lite ljusare då. Jag dör. De här skimrarna hörni. Kolla vad smöriga de är helt magiska. Vad i hela. Jag tror ärligt talat att det här är en sån här typ av look, eller en typ av skimmer. Jag hade inte behövt någon, jag hade inte behövt skära ut det. Det hade varit tillräckligt, de här är så pass krämiga att det hade varit tillräckligt att använda de här som produkten att skära ut cut creaset med. Kolla bara. Sick. Sedan så tror jag att jag hoppar Dessert som är där och tar den här
lite, den ser nästan lite glittrigare ut, men jag vet inte riktigt såklart. Den är i alla fall väldigt ljus. Och sen lägger jag den då på innerkanten utav ögat. Vad i helvete. Jag biter mig själv i tungan för att jag kommer kanske ångra det. Men det här är nog de finaste skimren jag någonsin har använt. Jag dör! Hör ni det? Jag ska springa och ta på mig basen, ett par lösögonfransar etc. Jag kommer använda samma gröna som jag använt här uppe, alltså den mörkare, mitten och längst ut då. Alltså cone or cup, natty och soft serve under ögat sen också. Men diskutera i små grupper över de här skimrarna, snälla. Så syns vi alldeles strax. Alltså hörni, jag är löjligt taggad. Ser ni vad fin grön ögonskugga jag har? Jag är chockad över de här skimrarna. Jag är chockad över hur lättbländade de är. Som sagt, den enda jag hade lite problem med var den mörkare gröna. Och då tycker inte jag ändå att jag hade ett problem med det. Den är bara inte... Det är inte en 10 utav 10 skugga liksom. Men wow, det här är så himla himla fint. Vad tycker ni? Jag älskar grönt. Om ni undrar vad jag har på ansiktet så har jag NYX basprodukter. Bland annat så håller jag på att spela in en video. Jag vet inte om den har kommit ut innan det här eller efter det här. Vi får se. Det är i alla fall NYX Total Control Drop Foundation. Jag har Born to Glow concealer och sånt på mig etc. Och sen måste jag bara säga att den här highlighten alltså. Det är Dollface. Deras, den här som jag fick ut av Johanna i min collab med henne. Men alltså, älskar den här looken. Men den här videon kommer bli 7 mil lång, så vi fortsätter med nästa palett. Okej, så idag ska vi alltså hålla på med den blåa paletten då. Och jag är orimligt taggad, jag vet inte riktigt vad vi ska göra. Jag ska försöka göra lite olika typer av färgglada sminkningar idag. Eller den här videon, inte idag, i den här videon. Så vi får väl se vad det blir utav det nu då. Men vi hoppar in helt enkelt, jag tror att vi gör ett halo eye idag. Och jag tror att jag kommer hålla det, jag tror att jag kommer skippa den allra mörkaste idag. Jag får bara plats med så många liksom. Jag tror att vi börjar med den här som heter Sweetened. Jag har ju redan primat mina ögonlock då, men det har alltid lagt sig lite grann när jag liksom har väntat en liten stund. Så jag börjar bara med att klappa ut ögonskuggsbasen. Precis där jag ska lägga skugga liksom. Sedan tar jag en Hiccup 118, det är deras detailed crease, jag älskar den. Ta lite ut den här Sweetened då som är den blåa och pressa på i ytterkant. Oj oj oj, vilken blå. Åh, oh, jag är besatt alltså. I love it. Jag pressar på den här då i ytterkant. Och sedan kommer jag även göra det i inre kant givetvis. Men alltså shit, vilken blå. Jag ser till att den är fullpigmenterad. Det är där jag vill ha den fullpigmenterad. Och sen börjar jag direkt att mjuka upp kanterna lite grann. Oh, beautiful. Även i inre kant då, gör vi det. De här är löjligt pigmenterade. Shit, vad mycket pigment. I love it so much. Ooh, när jag lagt på den blåa skuggan, bara liksom påpackad som den är, då tar jag en ren pensel. Det här är en Sigma E25. Och sen så börjar jag bara klappa i kanterna. För att verkligen få det här väl bländade, vad ska man säga? Ja, välbländade historien, så är det viktigt att man bländar skuggorna ordentligt mellan stegen. Annars kommer det alltid vara svårt att gå in med färg nummer 2 till exempel, om det är en för hård skarp kant. Det är någonting som jag verkligen har tagit åt mig bara sista året eller så. Jag tycker att det gör all skillnad i världen att mjuka upp kanterna ordentligt innan jag går in. De behöver inte vara perfekt bländade, de behöver bara inte vara så hårda liksom. Hänger ni med? Så jag klappar mycket. Jag vill inte ha upp den för högt upp heller. För att jag ska ju gå in med i alla fall en, men antagligen två matta skuggor till som ska få plats liksom. So far so good. Jag kommer fortsätta använda den här Sigma-penseln. Jag sveper bara av den lite grann så att det inte är så mycket blått på den. Och det här är en av mina favorittyper av penslar. En platt men ändå fluffig. Som du kan både packa på med och göra små blendingar med. Vi går vidare på den här då. Och jag kommer ta Bubbles här nu som är den ljusare blåa, matt fortfarande. Sen så kommer jag att ta lite på den här. Slår av så att det inte blir alldeles för mycket, de här verkar verkligen pigmenterade. Sen kommer jag börja svepa där vi har bländat. Inte för långt upp, då får vi aldrig plats med den tredje skuggan. Så jag klappar på den och så börjar jag röra från sida till sida. Och jag gör väldigt lite i taget hela tiden. Och det är för att det inte ska blåsas ut för mycket.
Så jag packar på, sen kommer jag ta ytterligare då en helt ren pensel. För att verkligen få en fin blend. Så jag lägger på den försiktigt. Sveper lite fram och tillbaka så att jag ser hur mycket pigment jag behöver. Blopp, blopp, blopp. Sedan när jag har gjort det så tar jag en helt ren pensel. Jag gillar stora fluffiga penslar. Det här är en av mina favoriter. Det är Makeup Stores 711. Stor och fluffig. Sedan går jag bara över de här kanterna en liten stund. Tills jag känner mig nöjd och kan gå in med den sista färgen då. Så svep fram och tillbaka. Det behöver vara relativt precis, för nu börjar vi ändå röra oss liksom i kanterna där vi ska avsluta sen. Det gör ingenting att det inte är helt perfekt, men tanken är att det måste börja närma sig perfektion eftersom vi snart bara ska ha på den ljusaste blåa skuggan. Svepar av penseln lite grann så att det inte är något eller väldigt lite pigment i alla fall. Sedan kommer vi ta den här ljusaste babyblåa då, som ser svinfin ut. Jag hoppas att det är en väldigt fin pastellig, väldigt lik den gröna looken, att det finns en ljus skugga som jag tror kommer vara lite för ljus för att verkligen synas på en mörkare hudton. Men jag tar i alla fall samma pensel nu då, packar på hela, slår av lite. Och sen så jobbar jag bara helt enkelt försiktigt så långt upp som jag vill ha den. Så att det mjukar upp, och då ser ni att det är mörk, mörk blått till ljust, ljust blått hela vägen upp. Och det gör jag ju på inre kant och yttre kant, och det här kommer jag även göra under ögat sen. I den gröna paletten så hade jag lite problem, och då menar jag verkligen minimalt, med att den mörkgröna var lite fläckig. Det är inte den här alls. Jag ser ingen typ av fläckighet, allting har bländat jättefint. Om ni upplever att det är fläckigt så är det för att vi snart ska skära ut half cut creaset liksom, så oroa er inte över det. Nu kommer jag ta min platta pensel som jag använde i början av den här videon. Jag vet inte om ni såg den, nej det gjorde ni inte, för jag höll på min ögonskuggsbas innan. Och den kommer jag att skära ut själva cut creaset med. Och jag kan inte göra det när jag pratar. Så jag kommer helt enkelt lägga concealer på locket, skära ut en ganska skarp kant. Och min bästa tips är att försöka titta rakt in i en spegel, så att ni får den något sån där mitt i ögat. Jag har ju undvikit lite skugga mitt på bara för att jag orkar inte blända det här i onödan. Men det viktigaste är bara att det hamnar ungefär mitt på ögat. Och jag kommer använda ögonskuggsbasen då, som jag använde tidigare. Så jag har skört ut, om de behöver inte vara helt perfekta, eftersom jag vet att de här skuggorna var väldigt pigmenterade. Jag undrar lite vilken jag ska använda. Jag kan använda en eller två, beroende på lite hur jag vill ha det. Men jag tror att vi får testa, jag vill testa Frozen tror jag. Ska vi swatcha dem kanske? Svårt. Decisions, decisions. Gud, kolla på dem. Sweet lord. Den blir, kommer inte synas på själva kategoriset, den blir för mörk. Och jag tror att jag vill ha den ändå. Det är Pop, det är Frozen, den är lite mer grönig. Det blir i för sig mer av en... Jag tar färgen Pop. Det vi ska, så jag kan ju inte testa alla färger i alla paletter. Jag försöker testa så många som möjligt liksom, men det blir som det blir. Det kommer ju komma fler chanser med den här. Jag tar en platt pensel, det här är en av mina favorit ifrån Body Shop. Åh, gud vilken fin skugga. Shit. Och de är så krämiga. Det var den gröna också, kolla bara, det är som flytande. Jag vet inte vad. Amazing. Alltså, wow i himmelen. Nu kommer jag ta den första penseln som jag använde och den första blåa, och börja gå över kanten. Och jag klappar lite och sveper i små vad ska man säga, eller nästan cirkulära. Alltså jag gör mer, jag vet inte riktigt hur jag ska förklara. Jag grovformar tillbaka i alla fall över kanterna. Väldigt försiktigt, och det är för att jag vill ha den här väldigt mjuka övergången liksom. Och det här nu jag måste justera då ordentligt så att ögonen blir, inte blir snea. Att den ena är mycket mer till höger etc. utan att de blir väldigt jämna. Det är här det viktiga är. Och alla ögon är olika liksom, det är mina också. Så det är väldigt viktigt att man liksom reser sig upp ibland och tittar rakt in i spegeln. Mycket lovande. Superbra, än så länge så överraskar den här paletten också med jättemycket. Superfina, jag ser ingen typ av fläckighet eller svårjobbighet. Alltså de är jättelätta att jobba med, allting verkar hittills väldigt lovande. Jag ska spela in en annan liten testavideo till mitt ansikte som ni antagligen redan har sett. Det är på, om ni inte har sett det så kommer det. Det här är Make the Make, deras nya cushion foundation. Och den tänkte jag att jag skulle spela in det där, som vi inte har någonting på ansiktet än. Så jag springer och tar på mig ett par lösögonfransar och spelar in den videon, gör resten av min bas.
Och sen pratar vi lite mer om paletten. Färdig! Jag har spelat in video nu och gjort klart resten av min bas. Jag gjorde även klart ögonen och jag använde samma blåa skuggor under ögat som jag gjorde över ögat. Så att inga nyheter där. Spontant så tycker jag mycket, mycket bra om den här paletten. Jättefin på alla sätt och vis. Jag ser fram emot att testa de andra blåa skuggorna. Om ni följer mig eller har följt mig ett tag så vet ni att blå ögonskugga är ju typ min favorit. Jag tycker ju att det är super super fint. Så jag är mycket mycket taggad på den här jättekul palett. Jag ser fram emot att leka mer och mer. Men som sagt, videon blir lång nog ändå, så vi fortsätter vidare till nästa look. Hej allesammans och välkomna tillbaka. Nu är det look nummer 3 och den här gången så är det cherry on top. Och det är alltså den röda. Den är ju väldigt rosa också givetvis eftersom en ljusare röd är ju rosa liksom. Den här är så himla fin, jag är så taggad på att göra någonting riktigt riktigt härligt med den här. Det här är alltså den röda varianten, det är nummer 3. De här ser magiska ut, jag älskar att den går lite från varmare färger. Som Juicy och Tarte Wild Cherry. Sen är de lite kallare, några Sweet Maraschino och sådär har liksom en mer kallare underton. Super super fint, så det här ska bli jättekul att leka med. Okej, så vi kör igång och jag tänker att vi börjar med Sprinkles som är den mörkaste röda färgen. Och den är väldigt, väldigt vinröd verkligen. Och den kommer vi ta på en platt eller en rak eller en snedskuren. Alltså det viktigaste är att det är en ganska smal pensel. Jag tror jag kommer använda den här ifrån Makeup Store. Det är Makeup Stores Brow Flat. Så det är en väldigt viktigaste är bara att den är ganska smal. Och sedan kommer jag då börja med Sprinkles då, som är den mörkare av dem. Och jag kommer helt enkelt passera den här ungefär där jag vill ha mitt hela cut crease då. Så det här kommer bli ett helt öppet cut crease. Det behöver inte vara helt perfekt, bara på ett ungefär vart man vill ha det. Jag gör det ganska brett ändå för att jag vill att den här färgen ska synas. Såklart. Om ni undrar varför mina bryn ser lite annorlunda ut så är de väldigt mörka för att jag precis färgade dem. De brukar gå till den färgen jag vill ha typ imorgon eller så. Se till att hela tiden kolla när ni gör ett cut crease så att ni ser att det blir den formen som ni vill ha. Och slappna också av i ansiktet och så givetvis. Så att man ser på ett ungefär vart den går liksom. Det här ska ju bli den mörkaste färgen på cut-creaset, så här blir ju längst ner liksom. När jag har gjort det, jag kommer givetvis göra båda på samma sätt, så kommer jag använda en mindre pensel av något slag. Jag gillar såna här typ lite mer, den här är lite lite tjock egentligen men det här är en Morphe M574, men det viktigaste är att den är relativt liten. Sen kommer jag egentligen inte börja blända, utan jag kommer mest börja och röra på färgen så att det inte blir en riktigt lika skarp kant. Så jag flyttar helt enkelt bara den här. Jag hoppas att det här blir att de här är lika lätta att blända som de tidigare har varit. Åh, gud ja. Super super fint. Och sen som sagt behöver jag inte bry mig så mycket om neråt, utan det är uppåt som hela tiden är missionen, eftersom jag kommer att ta concealer som jag gjort på de tidigare luckorna och skära ut där jag vill ha mitt cut crease liksom. Jag har inte stängt av ljudet på min dator hör jag, så jag ber om ursäkt för plingandet. Så jag rör alltså, ni ser att den här direkt blir diffus så att det är enklare att gå på med färg nummer 2. Här får man ju också hålla ögonen lite öppna, slappna av etc. så att ni ser att de är relativt jämna. Ens ögon är ju väldigt ojämna hörni, så ni får inte bli för ledsna över det faktum att de kanske inte är perfekt jämna. Det kommer inte synas när ni är färdiga. Sedan kommer jag ta en något mindre blending brush. Den här är också från Morphe, det är deras M433. Men jag vill ändå ha en lite större blending brush. Sen kommer jag då gå in med, ni kanske vill se igen, den nästa röda bara, som heter Tarte. Superfint, alltså inte Tarte som Tarte-märket utan Tarte. Och sen kommer jag gå in på sidan utav den här penseln, inte över hela liksom. Slå av. Sen kommer jag att packa på först och sen börja röra. Nu är det viktigt då, viktigaste steget på hela cut-creaset, att inte gå för långt upp. Går du nu för långt upp, då kommer det att vara skugga hela vägen upp till brynet. Och det vill inte jag ha i alla fall. Så jag bländar verkligen mycket på den här kanten och bländar rakt uppe på den mörkare. Som ni ser så blir det fortfarande en skillnad mot den mörkare. Så jag sveper över här. Det behöver inte vara helt perfekt uppåt, men försök att börja mjuka upp den direkt liksom. Istället för att packa på så har jag insett att när man har så här lite rum, det gör liksom ingenting om det blir nere här på locket som ni ser. När man har så här lite rum som jag nu då har, så blir det ofta, vilken magisk färgval.
så blir det väldigt enkelt att det blir väldigt väldigt stort. Och jag som har väldigt mycket plats och sådär och väldigt stora bryn och jag gillar att det ser väldigt mycket, gör inte det mig så jättemycket. Men jag tror att det är väldigt viktigt att man bara vet det med sig. Jag tror att många upplever att ett cut crease eller så här, att det väldigt enkelt blir väldigt mycket. Och det kanske man helt enkelt inte vill ha. Eller så vill man det, och då vet ni hur ni får det liksom. Nu är det då, nu ser det lite obländat ut, men ändå inte katastrof, men det ser ändå mer rough ut än vad det gjorde nyss. Då tar jag samma pensel nu, men nu använder jag den andra sidan då, som jag aldrig har plockat upp pigment på. Och sen så börjar jag svepa vid kanten längst upp. Och jag kommer att använda nu alldeles strax den här färgen som heter Sunday. Och den är väldigt väldigt ljus. Och jag kommer bara använda den för att mjuka upp i slutet. Nu ska vi se så att jag väljer rätt sida. Mjuka upp i slutet, så den kommer inte synas så jättemycket, för att jag vill ha ett väldigt färgglatt del här uppe då. Men man kan absolut mjuka upp med en sån mer. Så jag mjukar helt enkelt upp med den penseln som jag precis har använt, och då ingen produkt överhuvudtaget. Och när jag känner mig redo med det, då kommer jag att ta en fluffigare pensel och fluffa in den här ljusaste då. Som sagt, det ser alltid lite sloppy ut när man börjar med de här stegen liksom. Men någonting sånt tror jag. Så jag tar en fluffig pensel, det här är en av mina favoriter. Det är Make After 711. Och sen tar jag då den här ljusaste som heter Sunday faktiskt. Och sen lägger jag färg på penseln längst upp, och sen så bara, jag är så, alltså jag rör knappt huden. Jag vill att det ska vara en liten kant uppe vid ögonbrynet precis. Men den här är så ljus att det kommer ändå upplevas som det. Jag tar jättelite varje gång jag går i paletten. Och sen hela vägen ner. Jag undrar hur skillnaden kommer vara på den här röda paletten och den rosa paletten. För det här blir väldigt väldigt rosa på mina ögon, och jag älskar det. Men frågan är hur den rosa kommer upplevas gentemot den här. Som sagt, på toppen precis. Jag lägger den knappt emot och rör. Det är verkligen bara för att mjuka upp hela slutgrejen. Man kan alltid gå tillbaka med den här delen sist, eftersom jag ska skära neråt och inte uppåt, så är det lätt att gå tillbaka lite. Men jag vill ha majoriteten utav blenddelen gjort redan nu. Nu ska jag göra nästa steg som jag återigen inte kan göra medan jag pratar. Jag kommer ta en platt pensel och skära ut mitt crease. Och det kommer jag göra hela vägen med ögonskuggsbasen. Hela vägen inifrån här inne. Hela vägen ut till den här delen. Och det viktiga är som sagt att titta upp emellanåt. Jag har gjort det väldigt mycket. Jag vet ungefär vart jag ska skära någonstans. Jag är väldigt bekväm med det. Men om du inte är det, gör lite i taget och skär lite i taget helt enkelt. Och inte köra i stora swoopande liksom grejer. Och så drar du det helt enkelt ut längs hela ögat. Och herregud, jag vet inte hur jag ser ut, men jag älskar färgerna och jag tycker att det blev en så bra blend ändå. Så jag får ge det vad det är. När jag har gjort det i alla fall, då tar jag alltid fingret bara och plockar bort lite överflöd. Jag gör ju det lite under tiden som jag gör det. Det är viktigt att inte sabba formen här ju nu, men jag vill inte ha en tjock liksom paste under ögonskuggan. Nu vet inte jag riktigt hur jag ska göra. Jag tror att jag ska ta... Jag tror att jag skippar den mörkaste. Och sen så kommer jag bara gå shit inåt, förstår ni? Eller jag börjar väl inifrån, så jag börjar därifrån då. Och utåt, det är det jag tror att jag gör. Jag börjar med sweet i alla fall, så får vi se hur det upplevs. Väldigt så här pigmenterad ser jag direkt, precis som de tidigare paletterna har varit. Åh, de här skimren alltså, de är löjligt pigmenterade och löjligt smöriga. Det här var inte den bästa av dem jag har testat. Men med det sagt så är de här skimrarna på riktigt några av de bästa skimrarna som jag någonsin har testat. Kolla. Okej, okay, so far so good. Men frågan är om jag egentligen inte, om jag gjorde fel nu. Jag kanske skulle ha lagt den här i mitten och så skulle jag ha kört några chino ytterkant. Men nu fortsätter jag som planerat. Då tar vi då Juicy, som är varmare röd. Eller vad man ska kalla det. Det är en röd palett, så vi får säga att det är en varmare röd. Åh. Åh! Okej, den här. Kolla färgen. Och jag smetar ju givetvis ihop dem. Och sen noga med att det blir väldigt skarpt vid cut-creaset. Nej, lägg av, vad fint. Det här är löjligt, hörni. Löjligt, löjligt. Och lite mer löjligt. Fy fan, vilka fina skimmer. Jag dör. Nu går jag in då med Maraschino, som är den mest rosa och, eller den mest pigmenterade utav de rosa tror jag.
Åh! Oh! Och ser vad det blir i ytterkant. Oj, oj, oj. Den är dock inte lika skimrig som de andra. Men oj, oj, oj. Alltså den är fortfarande jätteskimrig, men kolla. Åh, gud! Ni borde definitivt kika in de här paletterna alltså. Det gör ingenting om det inte blir perfekt på utsidan, för jag kommer ta en makeup wipe i slutändan och svepa bort, men kolla. Okej, okay, jag är officiellt... Jag måste klia mig, så himla sjukt är det här. Jag är officiellt besatt av den här paletten. Alltså ja, det är länge sedan. Oj, oj. Det är länge sedan som jag tyckte om någonting så här mycket, ärligt talat. Vet ni vad jag dock är lite sugen på? Jag är sugen på en liten glitter eyeliner. Så jag tror att jag ska springa och hämta en liten glitter eyeliner som vi lägger längst ned cut creaset. På insidan då, där skimret är. Jag svepte upp så att man verkligen kunde se kattformen och oh lord, jag är besatt. Jag tog fram två av mina glitter eyeliners, de här är båda från Urban Decay. Det är deras heavy glitter, metal glitter eyeliner, det är Grind och Catcall. Jag tror att jag tar den lite mörkare, som heter Catcall då. Och den kommer jag då lägga, där kan jag inte heller när jag pratar, på insidan av skimret hitåt liksom, i cut creaset. Där lägger vi den. Holy shit, vad fint. Jag älskar det, woo! Jag springer och gör min bas och allt som tillhör det. Och sedan gör jag mina underögon. Och det kommer jag göra med samma skuggor som jag gjort här uppe. Alltså Sprinkles, Tarte och Sunday. Då under ögat. Bara för att rama ihop allting. Och sen får ni se hur det blir. Så, nu är allting färdigt och så här blev alltså den färdiga looken. Som de andra, jag är jätteimponerad, super super fin, skimren var helt magiska, ni hörde vad jag tyckte. Nu när jag tittat på allting väldigt väldigt nära också, det är inte ett dugg liksom fläckigt och ingenting, så den här mörkaste levererade verkligen där. Så att jag är super super nöjd. Om ni undrar vad jag har på resten av ansiktet så har jag gjort en liten Instagram tutorial som borde vara uppe eller kommer. Men det är i alla fall väldigt mycket pixie på mitt ansikte just nu. Så, det var det. Och fransarna förresten, det är Duff Lashes i Red Carpet, så att ni inte undrar över det. Men jag tänker att vi hoppar vidare till nästa palett, för vi har fortfarande hälften att gå. Hej på er igen, det är morgon för mig. Jag insåg att jag inte hade pratat något idag. Idag ska vi testa den här. Det här är alltså deras Sugar Cone. Och det här är alltså den bruna paletten i den här, vad ska man säga, kollektionen kan man väl kalla det. Jag är supertaggad, jag har redan primat min ögonlock precis som jag gjort tidigare, givetvis. Och sen tänker jag att vi direkt hoppar in. Okej, okay, så jag kommer börja med den mörkaste bruna i paletten tror jag. Det är den här, den heter Homemade. Och jag kommer använda en Hiccup Short Shading 120. Och sen kommer jag att börja packa på det i ytterkantet av ögat, precis som jag ofta börjar. Jag klappar på den här superpigmenterad. Jag är chockad fortfarande över hur extremt pigmenterad varenda skugga är i den här paletten. Jag tänkte att vi skulle göra någonting relativt utvingat idag. Jag vet inte riktigt hur det kommer bli på min ögonform. Det är länge sedan jag gjorde någonting som inte var ett cut crease, som är lite mer utvingat. Men jag tänker att jag ska göra det ändå. Så jag börjar i alla fall att packa på mörkaste i ytterkant. Fenomenalt jävla fin. Wow, vilken fin skugga. Och sen sveper jag givetvis bara i ytterkanten för att mjuka upp den direkt. Jag tar en Makeup Store 706 som inte riktigt är lika... den är lite fluffigare än den här. Och sen så börjar jag helt enkelt bara... Jag har ingen ny produkt på den här, utan jag börjar bara svepa ut den här lite, lite grann i kanten. För att förbereda den inför nästa skugga liksom. Jag börjar tracea... Alltså, vad ska man säga? Formen lite, lite grann. Jag tar jätteliten ny färg på den här sidan. Jag såg att jag inte hade gått ut lika långt. Sotar ut den lite. Så att jag har en ungefär form. Den här kände jag direkt gick ut för långt. Och det är då fördelen med att jag tracear ut den här innan liksom. Då sveper jag bara bort det. Jag tyckte att det blev lite mycket. Vill man så kan man lägga lite, lite ny. Nu tog inte jag bort så mycket av ögonskuggsbasen, men... Jag kan bara dutta med penseln så att det kommer lite nyare om jag vill. Men jag tycker det är viktigt att ha någon typ av form på ögat innan jag går vidare med nästa färg. För det kommer vara svårt att lägga till för mycket sen i de olika färgerna liksom. Alltså i de olika nyanseringarna. Så det får se lite tokigt ut, men vi tracear den bara lite grann. Det behöver inte vara perfekt, det behöver bara vara...
helt ok. Ser ni att jag gått upp, nu ser jag det också när jag tittar efter. Jag har gått upp mycket längre på den här sidan i mitten utav ögat än på den andra sidan. Så det gör vi givetvis någonting åt. Som sagt, nu är det här bara första färgen. Men det kan synas ganska mycket sen. Så, det tror jag blir bra. Sigma E40 är en av mina absoluta favoriter, stora fluffiga penslar. Jag går över kanten upp till lite grann så att det blir lättare att blända in en ljusare brun nyans. Och jag tänkte som sagt, det här blir en brun klassisk sotning liksom. Vi går in i nästa bruna då, och det, jag går bara i ordning här, det är Toast. Eller förresten, vet du vad, jag hoppar den igen. Jag tar den här som heter Delicious. Jag kanske går in med Toast lite senare, men jag kör Delicious för att jag vill ha den lite ljusare. Och jag kommer gå in med den här Sigma E40-penseln. Det här är en av mina äldsta penslar och en av mina absoluta favoritpenslar. Så himla bra. Sedan då så går jag bara över. Jag tar jättelite åt gången. Och sen börjar jag att sota övergången både uppåt och även här nere liksom. Och ni ser direkt vad enkelt det här är. Det hade varit mycket mycket svårare om jag hade haft en skarpare kant från den mjuka, eller från den mörkare skuggan helt enkelt. Åh, den här, så jävla löjligt fin. Shit pommes. Lite hela tiden och gå upp och ner så långt du vill. Jag låter det vara ganska mycket kvar till mitt ögonbryn så att det inte ser för smutsigt ut, och även blända kanten här nere. När man känner att det är välbländat, man kan alltid gå tillbaka lite senare. Jag ska lägga på fler grejer så man kanske vill ändra placeringen och mörka upp det lite eller dra ut det lite mer, så går det bra. Men jag känner mig ganska nöjd med den huvudsakliga formen liksom. Jag kommer nu gå in med Sugar Rush som är den ljusaste beige. Och den kommer jag, först kommer jag slå av min pensel lite bara. Sen så kommer jag enkelt bara först och främst gå hela vägen upp till brynet nästan. För att ge den en, det är ingen highlighter, den är inte ljus nog på mig att den kommer highlighta under brynet, men den kommer ge ett lite mjukare intryck. Sen kommer jag också gå här uppe lite grann för att hjälpa till att blända de kommande vad heter det? De kommande skimmerskuggorna. Så det här är lite typ sätta basen, alltså ögonskuggsbasen, och blända ut det sista bruna. Jag kan alltid använda den igen sen om jag vill hjälpa till att blända kanterna liksom. Nu är det lite fläckigt här bara för det. Ska gå tillbaka lite med Delicious. Men som sagt, det kommer typ alltid kännas lite fläckigt innan det finns ögonskugga på hela ögat, liksom. Liksom. Vi kör lite skimmer då, jag har en platt pensel här. Fudge först, som är den mörkaste skimret. Och jag är, den här kändes lite annorlunda än de andra paletterna. Anledningen till att den kändes lite mer annorlunda var för att den här var, de andra var lite smuligare. Men jag vet också att bruna paletter är lite, jag vet inte om jag kan säga att bruna paletter är lättare att formulera, men färgglada paletter är i alla fall svårare att formulera, förstår ni vad jag menar? Så jag kunde gissa att det här var lite annorlunda, men gud vilken fin. Så himla fin, jag drar bara den här över och jag ska ju inte göra något cut crease, ingenting, så jag smetar även ut den liksom, så att det inte blir en hård kant och uppåt. Den här var jättefin, väldigt annorlunda mot de andra. Jag vet inte om jag tänkte att de matta var så stor skillnad mot de andra paletterna. De var jättefina. Jag har egentligen bara haft problem med en enda skugga, och det var väl, om jag inte missminner mig, i den gröna paletten. Så var det den där mörka då, eller var det den blåa? Nej, det var den gröna väl, det var väl den första. Att den var lite fläckig, och det kan ju ha varit mitt fel också, eller penseln eller så. Shit, vilken fin skugga. Okej, shit. Jag svepar bara av min pensel i mitt sånt här lilla color switch hjul. Det är jättemånga av er som har frågat senaste videon, och jag använder den alltid. Och jag länkar en sån här nere, givetvis. Hej min hund, tjena. Sedan tror jag att jag går in i den här, och sen kommer jag ta den ljusare. Och det är alltså då Dipped och Cookie Dough. Kommer jag ta, så slipper jag visa varje gång. Dipped kommer jag bara ta lite grann och se om den är mycket ljusare. Oj, den var verkligen inte det. Lite mer guldig kanske än förra vi använde. Väldigt fin. De är så pigmenterade. Alltså ni ser ju hur enkelt det är för mig att packa på en big punch liksom. Jag går in direkt med Cookie Dough och jag vänder bara på penseln lite grann. Åh, den här.
Oj, oj, oj. En väldigt, väldigt, väldigt ljus guld skulle jag beskriva cookie dough som. Typ en ganska gul champagne typ. That's a beautiful. Sedan tar jag den penseln och tar lite grann av Delicious och Sugar Rush, de två matta bruna. Och sen kommer jag bara att gå över kanterna på de skimriga. I like it a lot alltså. Jag tror att jag kommer behöva fixa till den här lilla vingen när jag har gjort min bas. Men det är alltid svårt att se tycker jag innan jag har rensat upp och så. Jag tar på mig ett par fransar och jag tror faktiskt också att vi ska köra en svart eyeliner i själva ögat idag. Jag tror det i alla fall, jag återkommer, ni kommer få se hur det ser ut. Och sen så får ni i alla fall se hur hela resultatet blev. Så, nu är jag färdig, jag har ett par fransar som är från Your Lashes i stylen July, som var deras sommarkollektion. Och jag bestämde mig för att inte lägga svart i ögonen för att jag tyckte att det här blev så bra. Så jag är jättenöjd med dagens look, jag tycker att det här blev jättefint. Den här paletten överraskar mig också. Det är lite en annan formula tycker jag på den här bruna än de andra färgglada. Jag ber om ursäkt att asen är igång, men det är den. Den är jättefin, så jag är jätteimponerad. Och som sagt, superfina skuggor och allting. Jag gillar hela den här looken, du vet att det är lite utsotat. Jag gillar ändå att jag tycker det passar på mig. Så, tack så mycket för det här. Vi fortsätter med de två sista paletterna också. Då kör vi den här hörni, det här är alltså Orange Sorbet och det här är då den orangea paletten. Och det här är typ den färgglada paletten i den här skocken som jag inte är så taggad på. Jag har väldigt mycket orangea skuggor, men den är onekligen jättefin. Så jag tänker att vi ska göra typ en liten sotning variant idag, något lite enklare men ändå effektfullt. Det här går liksom att göra med de flesta typer av skuggor, men jag tänker att vi hoppar in och köper den här. Jag tar en MAC 217S och sedan så tror jag, att vi skippar den här bruna. Det är ändå, den är jättefin, men jag tror att vi kör de här tre. Så jag börjar med den här röda typ, eller vad man säger, väldigt mörka orangea som heter Extra Toppings. Och ska fixa till min ögonskuggsbas först. Okej, så jag börjar då helt enkelt med Extra Topping i ytterkant. Oj, vad neonig den var, mycket mer neonig än vad jag trodde. Den ser mer röd ut i paletten, men på ögat så ser den verkligen lite mörkare neon-orange liksom. Superfin. Väldigt skrikig, jag kan tänka mig att den här stainar ögonen. Den blir nästan lite rosa, ser ni det? När man, eller jag vet inte om ni ser det, men jag ser det när man bländar ut den så blir den nästan lite rosa. Jag har väldigt mycket eksem på det här ögonlocket just nu. Så jag får bedöma på den här sidan. Oj, hur skuggorna blir. Nu blev jag Rudolf. Bara så att ni vet så är det alltså inte ögonskuggans fel om den här sidan inte blir lika fin. Jag har påbörjat min nya behandling, men ni vet. Okej, so far so good. Jättefin, packar på fantastiskt fint. Inga som helst konstigheter. Jag tar en fluffig pensel. Och jag tar en hiccup. Nej, det här är en Morphe R34 förresten. Och bländar bara kanten lite grann. Behöver som sagt bara lite grann. Jag sveper av penseln. Sedan går vi in med Zest då, som är den orange i den här paletten. Så jävla fin. Och lägger precis över. Och jag bländar rakt in med den här stora fluffiga. Jag packar inte på den så. Utan, åh. Oh. Fantastiskt, kolla vilken orange. I already love it. De här skuggorna är ju extremt alltså pigmenterade. Det har ju alla de här paletterna varit, jag är chockad över det. Det ska bli så kul att börja blanda de här emellan de olika paletterna, men kolla bara vad lätt den här bländar också. Inga konstigheter. Jag älskar orangea färger. Orange, gul och röd och så. De är ofta så himla fint formulerade tycker jag. Och det här har de ju onekligen gjort jättefint också. Superlätt att blända. Packa på fint. Kolla bara, nästan inget jobb. Utan det är bara plopp, plopp, plopp. Jag liksom trycker på först. Och sen börjar jag svepa. Jag ska ha en tredje, den här ljusare gula då, eller vad man måste säga. Längst upp också, men wow. Absolutely gorgeous.
Då har jag alltså använt den här som heter då Extra Toppings och Zest. Och nu tar jag då den gula som heter Tangerine. Eller den är inte riktigt gul, den är verkligen en senapsgul typ kan man väl kanske kalla. Samma pensel, jag har bara slagit av den då. Och sen går jag längst upp. Åh, oh, älskar den redan. Det är kul att jag sa att jag var minst taggad på den här orangea paletten utav allihopa egentligen. Men den är så himla fin. Magiskt, det ser ut som en sunset. Alltså de bländar helt, alltså jag är typ färdig. Alltså det säger bara swoop swoop så är det färdigbländat liksom. Jag är chockad faktiskt. När jag börjar känna mig färdig så tar jag en helt ren pensel utan någon som helst produkt på. Det här är Morphe M441. Och går längst ut väldigt så här sloppy bara för att få till den här sista. Jag gick ut lite längre med den orangea på den här sidan. Jag vet inte om jag gillade det eller om jag gillade det här bättre. Jag ska blända ner den här lite tror jag. Tror jag tar lite ut av den gula och bländar in i den här så den har tonat ner lite. Absolutely gorgeous. Alla, och då menar jag alla, passar perfekt i orange och skugga. Det kan jag säga rakt nu upp och ner alltså. Så himla fint. Vi ska ha en platt pensel av något slag. Här är en Luxi-pensel. Det är deras 211. Och sen ska vi köra då lite, jag kommer nog inte kunna testa lika många skimmer. Jag tror att jag ska ha, jag tror faktiskt att jag tar citron som är den här, eller citron säger man väl, men det är citron i alla fall. Som är den här, och double scoop, nej jag tar de här två ljusa, det här citron och jam. Och packar då på locket, jag ska inte skära ut det idag eller så, utan det här blir en, åh herregud. Det här blir en väldigt enkel look liksom, men det kan också vara så himla effektfullt. Kolla. Jag sveper den över kanten väldigt försiktigt så att den börjar blända ihop med den andra. Men gud! Vilken färg! Det är här jag förväntar mig att det ska bli lite skippigt på den här sidan i och med mina eksem då. Så jag packar på mig det här, jag drar inte så mycket fram och tillbaka. Det blir inte så bra på det här eksemögat tyvärr. Jag går tillbaka lite till den fluffiga penseln och den röda då, eller tangerine, nej extra toppings. Och sveper över kanten. Ja, den här sidan kommer att bli lite mer fläckig för att mina eksem är så. Jag vill inte gå över här så mycket för då är jag rädd att det släpper. Men, den här citron, så himla fin. Jag undrar om inte det här är den finaste skimret i de här paletterna hittills. Ärligt talat alltså. Wow. Jag tar samma pensel och den här som heter Jam då. Yum yum. Mm. Det är som en ljus rosé typ. Passar perfekt för att knyta ihop det här lite rosa röda i kanterna. Absolut fantastiskt. Sen tar jag då, jag tror att jag tar den här med mellanorangea på. Och sveper över kanterna för att jag vill ju då att det ska vara inte för hårda kanter, för det är ju inte ett cut crease utan jag vill att det ska vara mjukt och sotat överallt. Så det här är ju en klassisk färgsotning skulle jag säga. Men shit alltså, undrar om inte jag, det här var favoriten hittills. Gud det kan jag inte säga, den blåa var jävligt fin alltså. Oklart. Svinfint i alla fall. Jag springer och sätter på mig min bas lite fort, ett par lösögonfransar etc. Och så får ni se hur allting blev när det blev färdigt. Så här blev alltså den färdiga looken med orange, heter den det? Ja, orange sorbet. Så himla fin palett. Jag är lite chockad över hur mycket jag tycker om de här färgerna. Alltså, den här paletten var antagligen en av de bättre som jag faktiskt har testat i den här lilla. Här är en hund. Han ville vara med en liten stund. Mm, gulle. Men jag älskar de här färgerna, jag tycker att det blir svinfint. Paletten får mer än väl godkänt alltså. Så himla fin på alla sätt och vis. Det är ingen typ av fläckighet, inte på mina eksem heller faktiskt. Ingen typ av fläckighet och ingenting sånt på något vis. Så jag är mycket imponerad. Fransarna som jag har på mig är ifrån Your Lashes och det är deras collab med Linda Pira. Så, jag är jättenöjd, jag hoppas att ni gillade den här looken. Jag tänker att vi hoppar vidare, om inte jag räknar fel så är det bara en stycken kvar. Då kör vi nästa palett då och det här är då den sista i svängen. Det här är alltså Cotton Candy och den här är kallt rosa som ni ser. Och det är verkligen den största skillnaden mellan den här och den röda paletten tycker jag. Det är att den här är väldigt kall, lite mer åt det lila hållet. I am very excited måste jag verkligen säga. Gud vad fin den är alltså. Wow.
Jag börjar med en hiccup short shading och sedan så tror jag att jag kommer göra lite tvådelat idag. Så jag börjar med, vilken ska jag ha i utdelen? Jag börjar på insidan utav ögat med Confection som är här. Och sen kommer jag gå in i den här som heter Carnival. Så jag tror att det är de här två utav de matta som jag kommer fokusera på i den här looken. För att jag tycker att de har härligast kontrast emellan sig. Så jag tar då den här short shading, jag har ju redan primat mina ögonlock. Jag fokuserar, åh herregud, pigment match. Oj oj oj. Jag packar på den här inre delen utav ögat. Jag tänker att vi gör ett något typ av cut crease, ett halvt helt, vi får se. Med ett tvådelad matt skugga över liksom, kolla vad fint. Oj oj oj, vilken fin färg, helt fantastisk. Innan jag går på med nästa färg så jag har en sån här stor jävla, sån här, för att det har varit öppet i natt, värdelöst. Jag tar en fluffigare pensel, det här är Luxys Medium Angle Shading. Och sedan så börjar jag att blända ut kanterna då på den här lila. Det behöver inte vara helt perfekt, det viktigaste är bara att de går upp tillräckligt högt. Jag tror jag ska gå ut lite längre med den här. På locket ska vi ändå skära ut då, så det behöver vi inte bry oss så jättemycket om. Okej, jag fick ta en liten paus för min hund bestämde sig för att välta ut vattenskålen i hela hallen. Så nu har jag torkat golven en sväng. Jag ser i alla fall till att hela den här första ljuslila är bländad och färdig. Och det tycker jag att den blir väldigt, väldigt snabbt, precis som de andra. Det här är också som vi pratat om innan, att det här är mer av en pastell. Super, super fin verkligen. Jag smörlar bara av penseln lite grann, den jag använde först. Sen kommer jag då gå in med den här lila, eller den här rosa men är, som heter Carnival. Över resten av utsidan. Oj, dreglar lite. Koppla ihop den här såklart. Och sen ut här ute. Och jag tror att vi gör ett half cut crease. Jag gick och tänkte på det lite nu när jag när jag tvättorkade golven då. Så jag packar på den här ytterkanten. Den här är mycket mer skrikig men jättefin. Jag tror att looken kommer verkligen come together. Nu ska vi se. Jag lägger dit den så kommer jag blanda dem med någonting annat. Precis som jag gjorde på andra färgen. När jag har fått dit färgen då så går jag in med samma pensel som jag använde nyss. Så jag börjar med att blanda ihop dem i mitten. Så att jag ser att de två färgerna morfar fint ihop. Och det gör de jätteenkelt. Det behövs inte alls mycket jobb för att få ihop färgerna till en och samma färg här i mitten liksom. Så jag använder samma pensel som jag använde innan. Luxi-penseln. Jag tycker att den är, det är en jättebra pensel verkligen. One of my favorites. Och sen börjar jag då att blända kanten på den rosa då. Precis som jag gjorde med den lila. Och man kan givetvis blända det här direkt. Det var bara det att jag hade en annan typ av pensel. Jag gillar att använda den fluffigare för att mjuka upp den. I det här fallet också nu då. Så hade vi ju kunnat använda de andra två. De lite mer blåa, lite mer lila. För att få mer dimension på den här sminkningen. Men jag ville att det skulle vara väldigt så här cotton candy, lite ljust. Du vet så. Och lite annorlunda mot de andra looksen vi har gjort. Tänkte jag. Ta jättelite till på penseln bara så att det blir en fin och jämn blend. Jag är lite, jag har pratat om det tidigare look, så att jag har lite eksem på den här sidan. Så det blir lite, lite fläckigt här på locket. Men det får vara det ärligt talat. För att jag kan inte göra så mycket åt mina eksem just nu liksom. Jag tar en helt ren pensel, blending brush. Den här är en O, det är ingen siffra på den, från Morphe. Och går över kanterna hela vägen. Utan någon extra produkt och mjukar upp allting innan jag skär ut creaset då. Än så länge så ser det fortfarande kaos ut, men det kommer att bli bättre. Nu kommer jag att ta ögonskogsbas eller concealer eller så och skära ut mitt half cut crease. Och det kan jag fortfarande inte göra när jag pratar. Så jag gör det lite halv off cam så att säga. Men jag tar bara lite lite produkt och ser till att det inte blir ett tjockt lager, utan det är bara till för att skära ut formen. Och det blir som sagt ett half cut crease idag. Utmärkt med cut creaset. Jag tar samma blending brush och den rosa skuggan och går lite över kanten för att mjuka upp den lite grann. Samma sak på den här sidan. Det är som sagt lite fläckigt precis här. Där cut creaset tar slut och det är inte skuggans fel då, utan det är att jag har eksemen där. Men jag tror inte det kommer synas jättemycket när det är färdigt liksom. Vi ska ha en platt pensel till av något slag. Nu ska vi se här. Det här är också en Morphe, mycket Morphe idag. M224. Sen tror jag att jag kommer helt enkelt göra så att jag kommer köra den rosa och den lila. Här har de ju verkligen gjort en fin matchning, att den matchar den och så vidare. Men jag kommer köra de här två i ytterkant tror jag. Och helt enkelt ha lila i innerkant och rosa längre ut. Och jag tror att jag börjar med den rosa. Verkligen bubblegum pink alltså.
Den här heter ju Cotton Candy och jag förstår verkligen varför. Hela den här paletten skriker ju sockervadd alltså. Åh, vad fin! Jag dör. Där har vi den när vi byter pensel till en som är lite duktigare på att plocka upp pigment och släppa ifrån sig det, så blir det jättestor skillnad. Sån här skuggor alltid är ju bäst med fingrarna. Men jag har ju långa naglar, så det är liksom inte lönt för mig att börja kladda med, eller med fingrarna. Jag gör det väldigt, väldigt sällan just av den anledningen. I love it. Jag sveper av den här lite grann och sen går jag in då i fluff, som den lila heter. Åh, fantastiskt. Magnifik. De matchar verkligen varandras motsatser, alltså den skimriga och den matta. Jättefint, och även om de är väldigt lika i färgen så blir det ju verkligen en texturskillnad. Och då är det så lätt att se vart cutcreaset och så är ändå liksom. Så länge man packar på det ordentligt så att det verkligen blir metalliskt liksom. Men kolla bara. Varje look jag gör i den här videon så tänker jag lite bättre än förra gången. Älskar det här. Det ska bli så kul att redigera den här videon. Nu när alla looks är färdiga. Jag går bara över kanten här nu då med den stora fluffiga penseln. Absolut love it. Jag skulle vilja ha en liten glitter eyeliner. Frågan är om jag ska springa och hämta det. Eller om jag ska hämta en annan typ. Jag ska springa och kolla vad jag ska ha. I själva cut crease delen så funderar jag på att lägga en eyeliner. Och jag plockade fram 3 stycken av mina Suva Beauty Hydro Eyeliner. Det här är en som jag aldrig använt innan. Det här är alltså, den heter någonting med lilac. Den har till och med sin lilla plast kvar på sig. Tror jag hade plockat ut dem. Men den här har lite lyster i sig. Frågan är om den kommer synas tillräckligt. Sen tog jag fram både den skrikrosa som heter Scrunchy och Grape Soda. Åh, det hade varit fint att lägga, du vet. Åh, jag tror på de här ändå alltså. Jag tror att jag gör så att jag blandar ihop de här. Alltså jag gör halva med rosa och halva med lila. Jag tror på det. Och det kan jag givetvis inte göra när jag pratar. Vilket jag tror att ni förstår. Men de här hydrolinerna, de köper jag på Glossgods hemsida. De säljs i Sverige, skickas från Umeå. Och de är bäst i pris där. Så de här är galet bra. Rekommend. Men jag, ja, ni ser ju här säkert i bild att jag lappar på den här as we speak. Okej, jag önskar att jag inte hade gjort så. Damn it! Men det blir så ibland, man kan inte alltid göra det bra. Jag la ju då på hydroalinerna i den lilla och den rosa. Sedan så la jag en glitter eyeliner över för att tona ner lite. Och det blev lite bättre tycker jag. Men jag är missnöjd fan också, det var ju så bra innan. Men jag går i alla fall att ta på mig ett par fransar och basen och allting, så får ni se hur det ser ut. Så, nu är looken färdig alltså med Cotton Candy. Och jag tycker att det blev jättebra när allting liksom came together. Så det var den sista paletten i den här lilla, och jag tyckte lika mycket om den som resten. Så jag tänker att vi wrappar upp den här videon nu. Tack så jättemycket för att du höll igenom när jag testade samtliga paletter ifrån BH Cosmetics. Jag hoppas att du har tyckt att den här videon var rolig och att du fick lite inspiration. Finns det några reklamlänkar som sagt till den här, så kommer jag att lämna dem nere i beskrivningen. Så du bara klickar via dem. Annars har jag som sagt beställt dem här ifrån bhcosmetics.de, som är alltså den tyska sidan. Så, tack så mycket för att du tittade på den här videon. Glöm inte bort att du jättegärna får prenumerera om du har tagit dig igenom den här videon så länge. Och så syns vi igen i min nästa video. Hejdå!